Och är det läge för mål? Vilket mål han gör! Fyra raka mål! Fina bilder, fina scener och en dagen såklart. Martin Eriksson och inte mycket av Peter Gerhardsson. Känslorna böljade på Bravida Arena under den sista omgången. 7-0 och fyra mål av skyttekung Ovoeri. Men den 6 november 2016 går kanske främst till Häckenhistorien som Peter Gerhardsson och Martin Erikssons avskedsföreställning. Under vintern har nya friska västvindar blåst in över Hisingen. Och Häcken anno 2017 hoppas nu kunna bjuda på minst lika fin fotboll som sina tidigare årgångar. Kommer skott där, det är fast inte Fagerud och så är det bra och så är det 1-0. Alexander Fagerud, 1-0 för BK Häcken. En kraftfull låg. Kamara går för sitt första mål i Häckens tröja. Kamara provar och titta som han gör det! Ja, då välkomnar vi upp en guldaspirant. Så är det numera när det gäller BK Häcken, Mikael Stare och Alexander Farnerud. Välkomna. Tack. Och när det börjar pratas guld på Hisingen, det har ju aldrig hänt förut förutom i kuppen då för första gången här förra året. Alexander, vi var ju följde eran match här nu senast mot Östersund. Så är riktigt bra ut spelmässigt även om det inte gick eran väg. Man såg en riktigt sur Alexander där i spelagången i paus. Jo, det är klart. Vinner man en final så är man inte glad. Vi tycker att slarva bort det lite, men så är det ibland. Ja, annars så är det ju den här typen av vinnarskallar som behövs. Och kanske det som har saknats i Häcken. Tycker att du har fått ihop det här nu, Mikael? Nej, men det har väl satt helt okej tycker jag. Försäsongen har varit bra. Vi har haft ett bra läger i Dubai. Bra matcher där. Och sen blev också kuppen bra. Vi fick många bra matcher här nu. Nådde tyvärr inte till final men till en semifinal. Och fick bra matcher. Så att, det känns som att vi har hyfsat på rätt väg tycker jag. Du har haft väldigt lojala lag tidigare. Blivit mästare med AIK. Även tränat IFK Göteborg. Lag som har jobbat väldigt, väldigt hårt. Nu har du en enormt stor anfallsbesättning här med många spelare att ta hand om. Hur kommer Häcken se ut i år? Nej, men förhoppningsvis så kommer vi stå för en offensiv inriktad fotboll. Trots allt så är det så att truppen är skapad utifrån att spela den fotbollen som BK Häcken har stått för. Där liksom är ju Sonny i spetsen som ger tränaren och spelarna. Sen så är det upp till mig, precis som med alla mina uppdrag har varit, är att mitt jobb är att optimera och se till att leverera den fotbollen som klubben står för och det vi har bestämt. Sen vad det är för någonting är inte lika viktigt för mig, utan jag gillar att jobba för en förening som står för någonting. Sen vad det exakt är, sen har jag självklart en filosofi själv och ledarskap och sådana bitar, men det lockar mig. Mm. Ni var inte med förra året, men hur viktigt tror ni är en sån klubb som Häcken att ha vunnit en titel nu som man gjorde i cupen förra året, att ha tagit det steget så att säga? Hur viktigt mentalt tror du det är, Mikael? Nej, men det känns det som att det är klart att klubben vill vara framåtlutad nu och man siktar på bättre placeringar och över tid, över 5 år så ska man kunna vinna SM-guldet, vilket jag tycker jag känns logiskt och rimligt och det känns fräscht på det sättet. Sen att man har fått smaka på det bästa är ju alltid trevligt och det är klart att det är med allting, när man får smaka på något gott så vill man ha det igen. Ja, precis. Det är det jag menar också mentalt, just att man får med sig det där. Jag tänker, om man ser din karriär, 10 år sedan Väsby och sen AIK, Grekland och Kina och Göteborg och IFK Göteborg. Hur har det förändrats under tiden, tycker du? Ja, jag har ju förhoppningsvis blivit bättre. Jag är oerhört mycket över att fått gjort den resan. Att känna på klubbar med olika värdegrunder och inriktningar. Så att jag tror att jag tränar mer idag det som är viktigt för att vinna matchen. Jag tror också det att min grej kanske inte är så mycket, är trots allt min personlighet och mitt sätt att leda. Samt har träningsfilosofin ändrats lite grann på vägen. Men det är klart att en sån person som Rickard har ju alltid varit en förebild för mig och hjälpt mig väldigt mycket i min karriär. Så att det är klart att och det här med 3-5-2 kan jag säga, så såg vi i Väsby redan för 15 år sedan. Så att, det var inte bara någon kortsiktig grej. Nej. Är det första gången du har tränat konstgräslag? Yes. Är det stor skillnad? Det är faktiskt, jag har reflekterat över det väldigt lite kan jag säga.
Jag tror överhuvudtaget att konstgräset har gjort svensk fotboll bättre. Vi har också fått en mycket bättre botten på våra unga spelare. Mer adekvat träning. Sen är det klart att jag gillar ju pressspel. Och det är klart att det är lite annorlunda. Det är trevligare att pressa på naturgräs än på konstgräs. Men då får även tränaren anpassa sig. Vad säger du, Alexander, om det är 33 år i år? Kroppen, är det skillnad på konstgräs, tycker du, och vanligt gräs när man blir äldre? Det är klart, det är lite annorlunda underlag, absolut. Det tar lite mer på kroppen i vändningar och så vidare. Det är inte efter lika mycket som vanligt gräs. Så efter tuffa matcher så kan man absolut känna av det. Men samtidigt så tycker jag min kropp känns rätt så ung. Det ser rätt ung ut också. Alltså, ni har ju, en, som Jesper sa också, anfallsuppsättning, mittfältsuppsättningen, kreativiteten, men också något stabilt med Falsetas, Friberg och Abubakari kan få en annan roll där också. Det känns som ett otroligt spännande lag. Var ligger utmaningen, Micke, tycker du? Nej, men det är ju, som jag alltid säger, det är ju helheten, anfall och försvarsspel. Det känns som att det finns i spelarnas DNA och i Häckens DNA att det är ett offensivt inriktat spel. Mitt jobb blir ju att få ihop det tillsammans med ett försvarsspel. Men fortfarande återigen så handlar det om för mig att spelarna ska göra det man är bra på. Det, och att också att man också jobbar hårt, att man håller sig till det man har bestämt, anfall och försvarsspel. Och gör vi det så finns goda förutsättningar för att göra ett bättre resultat än föregående säsong. För du har, jag vet att organisationen i Häcken byggs och det blir större och större, och ni har tagit in väldigt bra folk på många olika håll. Våra gamla kollegor, bland annat Malin Jonsson. Och allt räknas. Motto, vad menar du med det? Det är ditt... Nej, man kan ju vara extremt filosofiskt i det. Att allting är räknat, att varje steg och varje andetag. Men utan att vara där så kan man väl konstatera att för mig är det viktigt att man tränar på det som man ska göra i match. Och då är det ju när man har bollen och när man inte har bollen, och även fast kanske motståndare väljer en annan typ av ett annat spelsätt eller väljer långa inkast eller kantfrisparkar, så är det viktigt. Det ingår liksom i fotbollen, och jag tycker liksom att det är det som är så spännande, att man kan hitta vinnande vägar på olika sätt. Och jag vill inte att vi ska gömma oss bakom att man kommer in i omklädningsrummet och känner att vi var bättre motståndarna igen. Och sen så har man förlorat. Och jag vill inte att man ska använda det som en ursäkt. Utan trots allt så är det så att man ska göra en bra prestation. Och gör man en bra prestation så får man också oftast ett bra resultat. Men trots allt så är det resultatet som räknas i elitidrott. Och är det så att får man inte det så får man skit. Mm. Vilken trupp i alla fall. Se om den är framtung eller om den håller redan i år här. Vi ska se vad ni tycker. Vi har ju en mentometerfråga när det gäller Häcken också. Kamara, Paulinho, Fanerud, det är ju bara tre av de här offensiva hoten då. Har Häcken allsvenskans bästa offensiv? Vad tycker ni? Ja, räknar med många mål på Hisingen. Eller nej, det finns faktiskt ännu bättre anfallsbesättning i andra lag i den här serien. Ser du, Anders? Jag säger att det finns många lag med bra anfallsuppsättning i allsvenskan. Ja. Men den här imponerar. Mm. Och hela 70% tycker alltså att Häcken har fått ihop den bästa anfallsbesättningen, åtminstone på pappret här. Ja. Är målsättningen guld? Förlåt? Målsättning. Vi har faktiskt inte, klubben har vision som jag nämnde att kunna lyfta pokalen inom 5 år. Vi har inte pratat om något resultatmål, men det handlar om att självklart att förbättra oss jämfört mot 2016 där bland det blev 10 tabellen. Så att ödmjukt jobba, och så får vi se vad det tar oss. Mm. Tack så mycket då, Mikael och Alexander.